allihopa. Och jag hoppas att ni alla har haft en fantastisk fin jul. Vi hade en väldigt lugn jul faktiskt och vi var själva. För i år blev det så och då gjorde vi så att då ska vi träffa svärföräldrarna 6 januari istället. Tänkte jag skulle ha gjort de här saltlakrisfutschen. De är ju fantastiskt goda. Det är 13-barnsmamman Mirka som brukar göra den. Har även daimfutsch också. Gillar man saltlakris så är den ju väldigt god. Det finns ju fler dagar. Behöver ju liksom inte göra allt bara för att det är jul. Man kan ju lika gärna vänta till 13-dagshelgen och göra de där. Det viktigaste är ju inte vad man gör, utan det viktigaste är ju att man har det trevligt under julen, tycker jag. Och gör det man orkar och hindra att man känner med, liksom. Nu går vi ju in i ett nytt år alldeles strax. Det är ju bara några dagar kvar, idag och imorgon. Så vi kör lite nyårsprat. En del har ju lite såna här... Gud, vad otäckt. Ursäkta mig, nu blir jag... Och nu ser det en råtta som är död. En söt liten råtta, tyckte jag. Lite ledsamt. Det är också ganska så härligt när vi går in i ett nytt år. Det blir nya möjligheter. Vi försöker titta på saker som var bra förra året. Och vi tittar också på saker som var dåliga förra året. Eller mindre bra. Alltså händelser. Ja, men allt sånt där som man bär med sig från året som har gått. Men nu kan vi ju då positivt blicka framåt. Det blir som en ny uppstart på något vis när det kommer ett nytt år. Om jag ska dela med mig några grejer som jag tyckte, som jag bar med mig det året som har varit, så är mina bästa, det är nog att jag fick föreläsa för särskolans personal. Det var precis i början av året då. Jag kan faktiskt lägga in ett klipp här om allas lika värde. Det kommer här. Värda. Alla är lika mycket värda. Värda. Alla är lika mycket värda. För om man är sist eller den som är först, råkar vara minst eller den som är störst, så är vi alla, alla lika mycket värda. Det var två saker som jag har tyckt har varit roliga detta året som har varit, som har gett mig väldigt mycket. Och även såklart Daniels och min resa till Skåne. Också någonting som vi fick se oss om på en ny plats. Det som har varit mindre bra då? Ja, det har nog varit det här med kriget kanske i världen. Det har inte varit så bra. Det har ju varit tråkigt då. Det här med att jag kom in på en ny arbetsplats. I en skola. Där jag alltid har drömt om. Det har tagit flera år för mig att hamna i mina drömmar. Och ibland gör det där. Allting går inte på en gång. Men jag kan lova att till slut så kan era önskningar uppfyllas. Ibland kan det bara ta lite extra lång tid. Det har alltid varit min dröm. Men det har inte kommit till mig på en gång, utan jag har ju gjort mycket annat också. Jag har jobbat med gamla, jag jobbar i café. Men den här drömmen har ändå legat där. Försök att titta på hur ert år har varit. Det behöver inte vara något stort. En liten grej som du har mått bra utav det här året. Du kanske vill ta upp ett broderi. Du tycker om att handarbeta. Du kanske gillar att sticka. Du kanske kan sticka någonting fint till våren eller sommaren. Eller hösten eller nästa vinter. Alltså det behöver inte vara något stort eller något komplicerat. Utan mera bara känna in vad behöver du för att må bra. Hälsa på någon äldre person. Det finns otroligt mycket när man tänker efter. Vad man kan lägga tiden på liksom. Kanske gillar att läsa böcker. Att lägga tid mer på det kanske.
någon film du inte har sett? Är det någon film där ute som du skulle vilja se som inspirerar dig? Någonting ska inspirera. Det lovar jag att det gör. När vi får fundera och tänka lite. Vad skulle jag vilja göra idag? Ha en liten anteckningsbok. Skriva ner allt det som under året som du tycker har varit bra. Det behöver inte vara att man står på en scen och ska klara det och tycka att det är superbra. Eller att man ska, för det är inte alla som vill göra det liksom. Och det behöver man inte heller. Jag kan inte spela gitarr och jag kan inte spela piano. Men mitt mål också det här året som kommer, det är faktiskt att lära mig hantera en gitarr. Jag ska verkligen gå in för det. Och jag känner, jag är inte jättebra på det, men jag har också hittat jättebra sidor, inspiration på ett enkelt sätt, hur man lär sig hitta de olika tangenterna. Så det är någonting jag liksom vill fylla det här året som kommer med. Allt behöver inte gå så fort. Ja, men vara lite mer här och nu. Det ska jag försöka att bli ännu bättre på. Vi ska faktiskt ta ett par vänner som kommer till oss imorgon. Och vi ska äta lite god mat. Bara ta det lugnt lite efter det tror jag. Och gillar ni det här så får ni jättegärna tumma upp. Jag har sett att jag har fått lite nya prenumeranter här på min kanal. Jag vill ju bara hälsa er riktigt välkomna till min kanal. Gillar ni det här så ska ni tumma upp videon. Ni får jättegärna också kommentera här nedanför videon. Bara en kort signatur. Vad ni tyckte om filmen. Alla är förstås såklart välkomna. Prenumerera gärna på kanalen om du inte gör det. Och så får jag önska er ett riktigt gott nytt år. Ett gott nytt år!